Chris! Yes! Wow! Stort grattis! Tack så jättemycket. Hur mår du, fotbollskille? Fantastiskt, och det är... Fantastiskt. Ja. Jag vet inte vad jag ska säga mer. Det är helt sjukt. Det är helt Men sjukt. Din låt kickar ju verkligen. Man blir ju så glad. Tack så mycket. Det är, ja, vi har jobbat hårt med den låten. Och det, och kunna få den här responsen och gå vidare till final. Sjukaste. Du, vad säger du om finalfältet nu? Har du analyserat lite? Mycket pop är det ju. Det är det, men jag har inte hunnit analysera faktiskt. Jag var bara så här. Går jag till final så är jag bara glad för att liksom vara där. Så... Ah. Grattis, Boris. Du, om du är trött på din kostym så tar jag gärna den. Skitsnygg. Ja. Tack så mycket. Så skriker du ut din glädje i kameran. Ja! Super! Tack.